Hej, välkommen till Allting det är Simon här och välkomna till Allting det är Simon här. Episod 2 sa man. Solen går upp. Nu kör vi. Med Simon här och Still Winter Guy. Nämnde vi att det var Asalon-kanalen? Nämnde vi att det är Simon här? Ja, just det. Och att ni är välkomna. Ja, ni är välkomna, det här stagbarn. Jag lovar, ni är välkomna. Oh shit. Oh, vad är det här? What? Civilisation? Vad är det här? Vänta. Vi kollar de här crazen. Jag försöker klicka på den här grejen. Pixel, iron ore. Tomt. Tomt, pixels. Tält, thank kan you. Man... Men det finns saker i. Tält. Hej! Åh, jag healar. Ja, nice. Åh, nice. Vad är det här för gubbe? Jag vet inte, kan jag prata med honom? Hey stranger, if you're looking for core fragments, you might find... Oj, kan jag prata? Ja. Nej. Hallå, jag hann inte läsa klart ju. Ah, shit. Jag pratar snabbt. I haven't seen a new face in a time. Det var ett survival, men det ah, shit. Alltså den är han klart. Yeah. Alltså jag vet inte vad det här är, men jag vill ha den. Traverse meter, okej. Okay. Kolla, hur kommer man ner här? Detecting a very life size of mine. If you're mine, it's self fragment. Arming yourself. Nej. Hur kommer man ner här? Är det verkligen... Ja, man kan. Det är ju det. Den där tar jag. Så... Hur gör man? Kan man inte bara klicka på kontroll eller någonting? Åh, oh, shit. Tryck på allt. Så allt. Kan du se ditt namn. Oh, what? Oh my god. Ja, det är pulserat. Det kanske kan vara bra när man är nere. Ja. Nej, alltså... Ja. Ja. Vi kommer inte överleva där nere om vi inte kan göra så. Nej. Vart är mitt vapen? X. Jag tror du fick mitt vapen. Fick jag ditt vapen, säger du? Ja. Ja, så. Ja, det har jag. Jag kastar, hur kastar man det? Q. Ja, oj, jävlar. Jag slängde det, var det. Nej. Det här går inte. Så. Jag tror inte det är menat att man ska... Jag tror det, för nu, jag kan inte komma... Ah! Gud, vad är det du är? Okej, bra. Vi är klara. Nej, nu, kolla, nu är vi fast. Ja. Vi kan inte komma ner. Det måste ju finnas något sätt. Ja, det är lätt en knapp. Men vilken knapp är det? Oh, shit! Ja, akta dig. Det finns en kompass på din där det kanske står vart du är. Ah, det är en kompass på din också. Den står vad du är. Gud, vad smart. Ja. Nice, okej. Okay. Då har vi fått reda på det i alla fall. Nu är ju frågan bara. Tab. Jag tänkte det också. Men jag tror inte Shift, det. Shift, alt. Oj, fel knapp. Där är du. F, G, I. Oj, T. What? Jaha. I. Getting started. U. Yeah. I. Ja, det är ju inte någonting. H, L, M, N, vad är det här för någonting? Oh, vad är det här? Ja, men det är ju... Det är så platform. Ja, men kan du snälla berätta hur man använder den då? Shit. Åh! Oh! Jag lyckades. Vad? Jag vet inte. Ah, shit. Men det gick. Okej. Okay. Oh, I see. Stanna där. Du hoppar och så trycker du på ner. Är det så? Ja. Du trycker på ner och så trycker du på space. Oh shit, kan jag döda den här nu? Han slaktade mig, eller jag slaktade mig själv kan jag säga. Så du trycker ner och space? Ja, ah, okej, okay, nice. Så är det. Okej, jag behöver gå upp nu. Gör det, ja, det finns en tält där nere, finns det. Finns det? Ja. Nice, då sov jag i den då. Gör det. Nej, det kan jag inte. Jo, så. Aj. Sticker. Aj. Jag är skyddad. Man är skyddad där inne också. Nice. Oh. Du bör också sova här, tror jag. Ja. God, det här spelet blir bara bättre och bättre. Jag vet. Shit, nu, det här är... Vad är det? Vad är det för någonting? Shit. Vad är det där? Åh, oh, vad söt. Det är inte duggsigt att snacka om. Jag tycker den är jättegullig. Den är ju råstor.
bra story jag har. Jag tror vi kollar på fel sak. Ja, jag tror vi ser. Jag kollar på en liten... Men nu byggde jag någonting här. Vänta lite. Mini-plupp där nere. Oh. Händer. Fett. Nu. Vadå? Oh, wooden workbench. Craft. Har du sovit klart? Har du sovit klart någonting eller? Okej. Okay. Ja. Ja. Rope. Oh my god, det ska jag göra. Okej. Okay. Jo, det var den där. Den var jätteliten förut. Ja. Ska vi se. Oh shit, nice. De här tar vi med upp sen. Så. Search. Kan jag göra en bow? Jag vet att det finns en bow. Eller så gör det inte det. Salva. Kan jag crafta? Animal forging table. Vart står det att jag... Timber. Vad jag behöver? Primitive furnace. Campfire. Timber. Spinning wheel. Okej. Vad gör man med timber? What are we prepared for building and crafting? Okej, okay, då tänker jag göra till timber. Jag också. Åh, vad snabbt gick. campfire också då. Craft. Så. Primitive furnace, I guess. Inventors table tänker jag göra nu. Så. Nu kan jag inte göra det. Okej, jo, nu. Det tar ett tag. Vad gjorde du för någonting? En inventors table. Ja, men det är den här grejen som ligger där på marken. Jo, I am assured your chances of survival have improved by 7,27. Ja, kul, tack. Campfire tänker jag också göra. Hur gör man vapen då? Since you discovered fire, my database telling you. Gör det 714 miljarder miljonte. Oj, oj, oj. Fan, säger personen som har gjort det. Nej, det här var lite kul. Ja. Torch, kan man göra det? Okej, vad kräver de för att göra torches då? Jag förstår inte. Vad de vill att du ska göra liksom. Nej, jag vet inte heller riktigt. Ja, typ paper. Okej, C är craft. Ja, C är craft, det stämmer. Okej, då vet jag det. För det står, jag vet inte vad de vill att jag ska använda för det. Nej. Det är pixels. För jag vet inte hur mycket pixels jag har. Nej, eller hur? Vad är 400. Så då förstår jag inte varför jag inte kan göra en torch. Jag vet inte vad pixlarna är. Ja, men du behöver kol och trä för att göra en torch. Okej. Och vart ser man det? Du håller över den. Typ klick, ja, du håller över namnet på grejen du vill crafta. Okej. Vad är det här? Okej, så. Vänta, vad var det jag såg där då? Foraging table. Kan jag göra. Spinning wheel, wooden workbench. Ska vi göra en sån kanske? Koppar av någonting? Wooden workbench. Jag har gjort en wooden workbench. Ja, jag behöver också göra den. För vi har ju olika... Vi behöver ju liksom göra lite båda också. Ja just det, jag har gjort en vill. Får jag lägga den någonstans? Där är den. Ja, du hade ju iron då. Ja, jag hittade iron. Okej. Finns ingen plats. Bye. Tackar. Oj! Lugn. Jag sa ingenting. Den tar vi. Lägger ut här. Så. Det finns iron här i. Nu jag får vi lite. Assault rifle. Yeah. Ja, fick du en assault rifle? Nej. Men det finns en här. Ja. Ja, jag vill basic ha. Basic tungsten iron. Okej. Okay. Ja, men då jag tar upp allt det här igen. Och sen fortsätter vi. Ja. Paper. Alltså jag vill ha någonting bättre nu tror jag. Ja. Det fanns någonting här. Nej. Men jag tar den där. Kan jag crafta någonting? Någon slags sak? Jag går ner hit, ja. Okej. Okay. Ah, oj, oj, oj! Men du! Vad är det? Det fanns typ 10 saker där och 15 andra saker där. Dog du? Ja. Ja. Tur att jag har en teleportknapp till dig. Mm. Jag är här. Ja.
är svårt. Mm. Det var lite jobbigt det. Akta dig. Det är en liten sak som den här spottar. Ah, oh shit, det är en sån där igen. Ja. Yeah. Ah. Åh, oh, herregud. Åh, oh, det fortsätter där nere. Kom hit. Mm. Vad är det för någonting? Kan jag ta den här då? Den här vill jag ha. Thank you. Åh, oh, oh, metal barrel. Ooh. Core fragment. Oh, nice. I guess att det är någonting vi behöver. Ja. Jag läste inte vad det stod om det. Okej, okay. Det var allt. Rusty girder. Det känns som du drar ner den där då. Oj, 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 oj. Det rasar. Ska vi testa? Nej, jag tror inte det kommer rasa eller. Nej. Nej. Det såg ut som det. Ja. Jag tar den här då. Gör det. Kanske kan vara bra att ha. Kan jag öppna den där, tack. Säkar. Ingen där inne där. Oh, shit. Ah! Så ja. Åh! Okej. Det var kul nu alltså. Ja, det var det. Man måste tänka på stämmen också. Ja. 10 pixels. Oh, här shit. Är det är 2 stycken. Jag måste bort här. Okej, okay, jag måste ta en där då. Teleportar det till mig sen då. Yes. Beam down to party member. Hej, vad är det här för någonting? Så där, mycket bättre nu när man inte förlorar någonting. Faktiskt. Kan ta dem. Oh. Oh, nice. Här är bra lute. Akta, ut. Yeah. Jag fick en till. Hunting spear. Nice. Cast them to drop meat. Jag fick en till core fragment här borta. Nice. Vet du vad? Ta den här också. Eller vet du vad? Nej, vänta, jag vill sova. Jag lägger mig i den först. Man kan inte lägga 2 samtidigt. Ja. En man har tält. Ja. Tråkigt, det kan vi inte berätta spökhistorier och eller hur? Sånt. Jag var på klassresa med klassen och då hade vi 1 enmannatält. Vi var 7 stycken i det. Oj. Hur hände jag det? Jag vet inte. Det var verkligen, man satt på varandra, under varandra och bredvid varandra. Mysigt. Väldigt. Ja. Åh, oh, jag har snart fullt liv. Okej, okay, nu börjar jag bli mer van vid det här spelet alltså. Stet. Är vi här igen? Ja, oh, nice. Vadå igen? Har vi inte varit här? Nej, vad är det? Har vi inte varit? Hej, jaha. Åh! Vad gjorde du nu då? Åh, oh. Okej. Okay. Nice. Okej, okay, där då. Åh, oh, nej. Det kommer ta tid. Ah! Jag tror vi kan gå. Ja. What is that? Du tar ju upp allting. Mushroom block, förlåt. Åh! Oh. Det här är ju svampar. Åh mm. Oh, nej, nu åt jag. Jag tar upp det verkar vara natt, tror jag. Ja, det är mörkt i alla fall. Oh shit. Jag tänkte på musiken. Ja. Jag hittade en... Ja, den gjorde mig väldigt förgiftad. Oj, den var farlig. Med koppar. Hur lever du, eller? All damage. Ja, okej. Okay. Det här går ju jättefort över att teleportera. Mm. Faktiskt. Hej, hej. Det är svamp. Någon svamp. Oh, vänta, var det där för någonting? Oh. Nice.
Okej. Okay. Oh. Det där är vad? Korn. Ja, korn. Sweet. Nej, det var också någonting. Men det var det iron jag... kanske. Iron är det. Nice. Alltså en jävla där uppe också. Kom igen. Alltså där. Det är okej. Every time. Du. Lever du? Ja. Ja, bra. Jag fixar det här, hörde. Bra, bra. Bone. Throne bones, packed bones. Okej. Okay. Nice. Det finns jättefina typ kolumnsaker. Oh. Pillar block. Aj. Ja, 50 tommen i skada. Ja. Det är fina pillar blocks. Faktiskt. Ja. De vill jag ha. Tackar. Okej, här tar vi slut här. Nice. Åh! Oh. Snyggt. Åh, oh, shit, okej. Okay. Oj, crap. Vänta, vi kan säkert göra så här typ. Hej då! Ha, min masterplan. Ja, är det. Men den där jäkel. Försök inte. Du tar ju upp allt. Du tar upp allting. Nej, jag får ingenting. Nej, jag tar upp allting. Du har inget. Simon! Det kanske var det jag som hackar dem. Nej, jag gör också. Ja, gör du? Ja. Mm, konstigt. Ja. Jag antar att du fick sista slaget på dem. Oh shit. Oh shit, här är en sån där. Här är en sån där svampsak. Jag är död. Jag dör mycket. Ja, du gör också. Vad heter guld? Ja. Och kol. Ja, där var du. Hej. Hej. Håller man in den här så gör man så där tills stammen är slut. Det är en väldigt nice attack. Ja. Det är det. Jag har för mig att jag ska ha någon slags rope eller någonting. Ja, om du craftat det så. Mm, jag tror jag gjorde det. Och där är så en svampgrej som jag såg. Plant fibers. Överlistad. Plant matter. Nej, det var inget. Jag kan... Jo, där. It doesn't matter. Hur går det? Det går så där. Ja. Ska försöka ta mig upp härifrån. Gör det. Dit upp. Okej. Okay. Nu ska vi se här om jag kan använda. Kan man beama upp sig från grottor? Går det? Ja. Oh nice. Jag tror det. Då kan vi säga escape rope när vi är nere. Bara hej då. Ja. Escape rope i Pokémon. Ja. Jag har bara talat kol, det kommer säkert till användning. No. Jag tror jag säkert. Känns som att vi behöver crafta en pickaxe eller någonting. För det här går ju inte snabbt eller? Okej, okay, nu är det en fiende här någonstans. Ja, men jag begravde den nu. Han är ju här nere. Jag satte för han så att det kom ut. Nu tog det stopp där. Såja. Nej, tycker jag. Där blev vi... Oh shit, en sån där till sån där. Kom hit, jag började support. Så, ja. Jag tog en sån där själv, så det är okej. Jag tror den dödade dig. Nej, alltså förut. Nu är frågan ditåt. Det är ju den där. Ja, det är... Ah, titta sådär, ja. Ja, det är här det. Ja. Precis. Ja, shit. Jag tar mig upp då. Ja, vänta. Åh, oh, shit, dit vill jag.
Well, crap. Men det är ändå avslutad. Då avslutar vi episoden här. Tack så mycket för att ni kollade, kommentera och gilla. Så får vi se nästa avsnitt snart då, hoppas jag. Yeah. Hej då. Hej då.